morgon, god morgon. Varmt välkomna till kökets middag. Idag blir det torsk provençal. Lite vardagsvis tänkte jag göra allting i en form. Så vi ska rosta potatis som vi skär ner i bitar. Man behöver inte råsteka den utan vi rostar den. Också ett moment mindre än att steka den i stekpannan, tar ganska lång tid. Det blir kanske lite godare, men det här funkar jättebra till vardags tycker jag. Sen ska vi hyvla ner fänkål, zucchini och grönkål i det här när potatisen är klar. Vända upp. Gör ett jättegott vitlökssmör med massa vitlök i. Lite citron och olivolja. Och sen ska torsken på där. Så allting kommer vara klart i samma form. Vilket är väldigt smidigt. Man slipper disken. Det här med provençal är ju egentligen... Ja, man hör ju Provence och det är ju vitlök, men det är ett svenskt påfund. Jag tror Julius Karlsson heter en kökschef för länge sedan som kom på den här rätten i Stockholm på en restaurang. Men i mitt fall så bygger det då på potatis och vitlökssmör, men vi har också adderat lite fänkål, zucchini och grönkål så man får in lite mer grönsaker i den här klassiska rätten. Och sen tycker jag det är väldigt fiffigt att allting kommer i samma form. Men provençal, Provence, mycket vitlök och den typen av smaksättare. Blanda ner både citronskal och saft och olivolja i mitt vitlökssmör. Och det här smöret ska ju vara så här rumstempererat och mjukt som vi bara ska bre över torsken sen. Vill man ha det kallt så kan man ju rulla in det i en rulle och så har man det från frysen och så tinar man upp det. Men jag tycker det är goda så här. Och olivoljan har jag i för att få den lite smidigare. Och så framförallt får man den här goda gräsiga smaken som är väldigt god tillsammans med vitlök och citron. Så jag har alltid lite gräsig olivolja i mitt vitlökssmör. Det tycker jag är väldigt gott. Nu återstår bara att hyvla ner grönsakerna i tunna skivor. Ska vi vända upp dem med potatisen där sista så att vi får igång dem lite grann. Och så ska vi krydda torsken med salt, skära den i portionsbitar och sen lägga den ovanpå potatisen. På med vitlökssmör, sen in i ugnen så är det färdigt. Alla de här gröna grönsakerna som jag tillsätter i slutet, de blir ju inte jättetillagade av den här värmen som kommer vara. Utan de kommer vara i ugnen ungefär 7-8 minuter. Så de blir nätt och jämnt tillagade eller egentligen bara varma rakt igenom. Och det är tanken som man får lite fräschör och krisp i den här rätten. Så jag skivar dem lite olika tjockt. Zucchini är lite tjockare än fänkålen, för fänkålen tar lite längre tid innan den liksom blir ljummen. Så att man inte har den i för tjocka bitar för det blir lite oelegant. Grönkålen kan man ju nästan äta som sallad som den är, så får den bara lite värme så blir det perfekt. Torsken är färdig. Jag ska bara avsluta med lite plockad basilika ovanpå. Passar bra i vårt provençal-tema. Här är det väldigt smidigt. Man får alla, både grönsaker och fisken i samma form. Vitlökssmöret som ska ha rejält med punch i. Gott med den gräsiga olivoljan. Receptet hittar ni som vanligt på köket.se. Lycka till!